Välkommen till min vlogg. Till en ny vlogg, en ny dag, nya möjligheter. Nej. Alltså, jag har varit så jädra virrig idag. Jag har glömt sätta på micken typ 100 gånger när jag pratar, så jag har fått filma om allting. I morse slarvade bort min telefon. Det tog 45 minuter för mig att komma till gymmet. Det är helt sjukt. När jag bor typ alltså 2 minuter härifrån. Ja. Jag tror att jag var väldigt trött när jag vaknade i morse. Jag testade också nya Celsiusen. Jag testade båda nya Celsiusarna. Den Dragon Fruit tyckte jag var... Den var riktigt bra. Den var riktigt bra. Men den andra, granatäpple apelsin, den var... inte riktigt min smak. Men den Dragon Fruit, den var riktigt jäkligt bra. Annars idag så ska ni följa med mig och färga mitt hår. Idag ska jag färga min utväxt. Som ni ser, jag är helt mörk i hela botten. Så den ska färgas. Så att jag blir lite fin i håret. Annars så har jag kört bröst och axlar nu på morgonen. Det blev ett riktigt bra pass, även om jag var virrig. Och nu ska jag hem och ta hand om mina små vovar. Och gå ut och gå med dem allting. Innan jag ska in till Göteborg idag och jobba på MM Sports Göteborg. Och därefter då så ska jag fixa mitt hår. Så ska Nicolina fixa mitt hår. Hon som var med, om ni såg den videon där jag red. Den här videon där. Det är hon som är med där. Så hon är bästa frisören man kan ha på riktigt alltså. Om ni vill ha jävla snyggt hår, då går ni till Nobla på Kungsmässan och gör ert hår sen. För hon, det blir så jäkla bra. Jag är så jävla nöjd med det. När jag gör mitt hår sen. Annars tänkte jag posera idag, men eftersom jag kom iväg 45 minuter senare än tänkt, så blir det ingen posering idag. Och om ni typ, ni kanske inte alls undrar, men ändå, om ni undrar lite om mina, varför jag poserar och varför jag håller på så att tävla i bikini fitness, då jag inte har riktigt muskelmassan för att ta tävla en annan gren. Så att börja med bikini. Så jag har kollat Olympia, så jag är faktiskt riktigt jäkla taggad. Så jag hoppas bara... Och om... Min plan är att tävla nästa år. På år nästa år. Men man vet aldrig med livet. Man kan inte säga bara att jag kommer tävla nästa år. Jag ska göra allt för att tävla nästa år. Men man vet aldrig vad livet kan erbjuda. Och slänga på en typ. Så att om mina planer går igenom, då blir det tävling. Men om livet slänger något annat mot mig, då kanske det inte blir det. Om det händer någonting sånt. Men troligtvis inte. Och att jag kommer tävla, kommer det bli. Väldigt mycket information på kort stund. Nu blir det åka hem och äta gröt och ge hundarna mat innan de dör av hunger. Så nu tar vi och åker hem till El Casa. Ni får med mig. Hemma har gjort frukost som ser ut så här. Standarden, gröt och en massa bär och självklart mandelmjöl till. Så. Och mina små vovvar har också fått mat. Ja, du har också fått mat. Ja, du. Många timmar sedan jag hade på kameran sist, så förra klippet, det var i morse. Nu är jag hemma och tillbaka från MS Borgs kundskottan. Och så bältet. Man vill inte höra det plingar. Nej, så nu är jag hemma tillbaka från MS Borgs kundskottan. Jag kom hem, gick ut med hundarna snabbt. Och nu är det på väg ner till Kungsmässan, till hårsalongen. För jag ska fixa mitt himla hår. Oj, nu kommer en bil här. Det kan vara svårt att göra två saker samtidigt. Imorgon är det onsdag. Och då är det Kungsmässan festen. En fest för alla människor som är på Kungsmässan. Och jag har aldrig varit på den innan. Så det ska bli
väldigt intressant att se vilka personer som är på den festen. Linnea och Camilla ska i alla fall gå. Vi tre från ICA. Och så får vi väl se vilka mer personer som kommer vara där. Så det blir skojigt. Men nu så tar vi och ses uppe på salongen. Där vi ska färga och fixa och dona. Okej, okay, see you upstairs. Bye bye. Alltså du vet bara så här. Du är dig själv, du bara alltså, vänta lite, nu sa jag fel. Så här menar, nej, nej. Och så typ pratar du med dig själv. Och det är så jävla förstår man ingenting. Nej men det är så roande. Ska vi få en minutväxt nu? Ja, det ska få en minutväxt. Nu ska vi få en minutväxt. Med detta då ska vi bli back on the track blonde. Och hela salongen har färgat. Vad ska jag göra sen? Nej, jag ska göra. Så everybody's here. Dance, dance, dance. Det är stört med kepsen på idag. Jag kan göra botten på dig. Vilken plats vill du ha, Nicolina? Din plats. Då har vi din plats. Carlo, ska du också bli fin i håret idag? Vilken söt kane. Ja, eller hur? Hello, Sarah. Hello. Yeah. Enda som har så här kamera. Får vi vara med på din blogg nu då? Everybody's gonna be on YouTube now. Yeah. Ja, vad kul. Det är alldeles roligt. Men din plats ska jag ta. Nej, jag tror inte det. Nej, okay, men då får du flytta på det lite, för jag tänker ta en ny stol satt där i alla fall. Nej. Nej. Du är jättebra riktigt med då. Okej okay, då. Nu ska jag också vara med och leka pussar. Va? Everybody quiet, vad sa du? Ja. Så börjar du där. Okej, här. Kolla här. Här börjar du där. Jag tar den skålen då. Ja. Så touchar du bara så. Så gör du så här. Så illa så. Där gör du det. Ja. Inte så långt. Bara tunna, tunna, tunna. Tunna, tunna. Där. Så. Så. Och så lägger jag den åt sidan så. Och så uppåt. Ska jag lägga i benen? Bara så ja. Jag tyckte att jag är typ så här max. Det är så jävla. Men Sara. Kom lite. Det är så snällt att de vill hjälpa mig. Så nu har vi nyansering i. Och så kommer det bli jättefint. Så mer resultat. Vi ses sen hur det blir. Jag hoppas det blir kallt och jättefint. Men nu är jag så jävla trött så jag vill bara hem och sova. Här känns det nog lite bättre. Och det är onsdag idag. Så jag kom hem väldigt sent igår. Jag åkte typ och köpte en kvarg. Och ja. Och somnade sedan för att jag var så jävla trött. Men här har ni resultatet. Jag blev jättenöjd. Det är lite mörkare än vad jag brukar ha det. Och nu, alltså jag vet inte varför. Jag kunde ju tränat innan. Eller tränat. Jag kunde ju filmat det här innan jag tränade. Men nej, så smart var inte jag. Så nu har jag kört ett benpass. Och det blev jävligt bra. Så jag är nöjd. Och nu har jag varit i Tofstrand också, men. Så här blev mitt hår. Jag vet inte om ni ser exakta färgen, men grå. Lite mer mörkgrå än vad jag brukar ha. Men sånt här tvättas ju ut också efter en stund, om man inte vill ha det så här. Men jag tycker det var väldigt fint. Så jag är superduper nöjd med resultatet.
Så det känns hur bra som helst. Så det här är slutet på denna vloggen. Så vi ses i nästa video. Med ett annat tillfälle. Ska vi se. Jo, det är ganska rättvis. För det är en verkligen. I alla fall så här. Så ni ser, jag har ingen fel utväxling längre.